Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Stefan Nyman, varmt välkommen till Örebro Hockey. Tack så mycket. Jag var här till och från i några veckors tid nu. Hur har första tiden varit, Stefan? Ja, men det var bra. Jag tycker vi har fått ihop det på ett bra sätt. Vi har haft lite planering och vi har lärt känna varandra och allt känns bra. Berätta lite om dig själv. Du har en gedigen erfarenhet som tränare, Stefan. Berätta lite om dig själv och vad du är för typ av tränare. Jag är en väldigt engagerad tränare som vill vinna. Jag gillar att utveckla spelare och utvecklas själv. Ställer höga krav. Och ja, lite så. Tillsammans med Niklas och Stefan Klockare så bildar ni ju tränarteamet i år. Vad kommer din roll vara där, Stefan? Jag kommer ju framförallt att jobba med backarna då, framförallt, och med defensiva moment. Det är väl det som är tanken. Killarna har varit igång här nu och kör hård försäsongsträning. Hur tycker du att det har sett ut så här långt, Stefan? Ja, men det har sett bra ut. Grabbarna kör och ser ut som att det är ett motiverat gäng som tränar hårt varje dag. Då var det runt lite i lite olika klubbar. Berätta om beslutet att komma hit till Örebro Hockey. Ja, det känns som att Örebro är ute på en häftig resa. De har gjort många bra saker över tid, jobbat metodiskt och tagit steg hela tiden. Och där känner jag att jag ska ta över stafettpinnen och försöka ta det vidare på ett bra sätt. 11 september drar SHL igång. Vad är dina förväntningar på vad som komma skall, Stefan? Ja, men det känns jättekul och förhoppningsvis så kommer det finnas stor möjlighet att det finns publik på läktaren också, vilket vore helt underbart. Du bor inte allt för långt härifrån, men nu väntar en härlig sommar förhoppningsvis. Vad har du för planer i sommar? Nej, det är mest att vara med familjen och ta det lugnt egentligen. Det är inga stora utsvävningar, men jag ser fram emot den här säsongen verkligen. Det ser ljust ut. Du var inne på det, du kommer ansvara för backsidan. Hur tycker du att årets upplaga på backsidan ser ut för Örebro Hockey? Ja, men det ser jätteintressant ut. Får behålla en hel del spelare och jobba med kontinuitet, vilket jag tror är viktigt. Och sen så kommer det komma in några nya då, som också kryddar det. Så att, nej, men det känns spännande och roligt. Härligt, Stefan. Vi ser fram emot vad som komma skall och ha en härlig sommar. Tack, detsamma.